Då är det dags att flytta in mina spindlar som jag beställde från Spidershop Polen. Och vill du köpa spindlar så finns länken i beskrivningen. Det finns ett par hemsidor men jag rekommenderar verkligen Spidershop Polen. Och ja, du kan köpa spindlar från Polen. Jag kommer sätta in dessa spindlarna i små lådor. Antingen en sån här liten låda. Eller en sån här lite större låda. Eller en låda som är lite större så här. Och anledningen till att man har fågelspindlar i små lådor är för att det är lättare att uppnå rätt klimat. Det är lättare att se så spindeln äter. Och det är generellt bara lättare att ha koll på spindeln. Och när den växer ur sitt terrarium, att den blir för stor, så flyttar man bara över den till en lite större låda. Och så håller man på tills man till slut flyttar in den i ett terrarium. Så jag förbereder lite terrarium här nu. Och sen flyttar vi över spindlarna. Under tiden som jag klipper här så gå och kika in merchen. Länk finns i beskrivningen. Så ses vi snart. Så det andra ting, nu har jag fixat alla terrarium. Det tog en evighet. Men nu är det fixat. Jag har även fixat sådana här fina labels. Så jag ser vad det är för typ av spindel som bor här i. För när de är små så kan de vara ganska lika varandra. Och då är det svårt att veta vad det är för spindel. Så ett tips, skriv alltid på terrariumet vad det är för spindel. Den första spindeln vi ska flytta in i sitt terrarium heter det som står på skärmen. Så vi lägger ut den där lite fint så. Och så ska vi se om vi kan typ pappret här för att se hur den här spindeln mår. Oj, oj, oj. Kolla. Nu ska jag försöka inte andas på den. Men detta är en old world så den är ganska potent. Men den är ju så liten som den är nu. Så jag tror inte ens den kan penetrera min hud. Och den lilla rackaren ska flytta in i det här terrariumet. Och när den växer så får den ett större. Men här i kommer jag ha lättare att se så den käkar. Och så den kan dricka. Och så att allting är bra. Den andra spindeln vi ska flytta in är en OBT-spindel. Och det är den här spindeln som jag har tatuerat här. Jag älskar OBT-spindlar. Det finns massa olika, eller det finns några olika färgmorfer då. Vi ska se om vi kan leka ut den här rackaren i... Oops, så stanna. Den gömdes under vattenskålen. Den är lite för liten för det här stora terrariumet. Men jag tror det ska gå bra. Dessa nätar jättemycket så vi kommer kunna hitta den ganska simpelt. Då tar vi den andra, eller rätt sagt den tredje spindeln som jag fick gratis. Och detta var en silver. Och jag ska skriva namnet här för det kan inte jag uttala. Det är för svårt. När jag kollar bilder på den här så att den var helt sjukt. Alltså riktigt, riktigt cool spindel. Kommer den snart fram här. Oh my god. Kolla. Kolla så snyggt. Den här blir helt silvrig sen. Alltså de är helt sjuka. Jag kan inte fatta att jag har sett dessa spindlarna förut. Så där någonting. Det var den tredje spindeln som vi fick gratis. Det är en ganska sjukt. Sen tänker jag att vi tar den fjärde spindeln som vi fick gratis av Jakob här. Den är ganska stor och snabb. Dessa är riktigt snabba. Så vi ska se hur vi kan leka ut den här rackaren in i sitt terrarium direkt. Okej, den var inte jättestor. Kolla vad fin. Stanna. Då går vi över till den dyraste spindeln jag någonsin har köpt. Vill man veta hur mycket den kostar, gå till Spidershop Polen. Länk finns i beskrivningen. Den här arten är dyr för den är ovanlig. Den är stor och jag gissar att den är svår att para. Dessa ska vara sjukt mataggressiva så det ser jag fram emot. Ganska benig spindel får man ändå säga, kolla. Men dessa ska bli ganska bulkiga när de blir större. Vi ska se om vi kan flytta ner den sådär. Jag kommer göra en liten medlemsvideo för medlemmar. Så ni som är medlemmar på kanalen först och främst, tack så jättemycket. Ni kommer att få se först när denna ska käka. Så vill man vara medlem, det finns den här lilla knappen här under videon där det står join. Så får man se lite extra videos. Då går vi vidare till nästa och detta är en P. Marcella. Jag skriver namnet som vanligt här på skärmen. Detta är också en art som ska vara väldigt, väldigt mataggressiv. Och jag älskar spindlar som är mataggressiva. Hej kompis, ser så den här ut. Vi ser om vi kan guida in han, eller hon, förhoppningsvis hon, för dessa lever ju som sagt mycket längre om det är honor. Jag beställde en Formictopus Platyoma, tror jag den heter. Det kom ingen Platyoma, istället fick jag en spindel som är dubbelt så dyr. Så det var snällt av Jakob att han skickade det. Men nu ska vi se här hur stor den här rackaren är då. Ungefär samma storlek skulle jag vilja säga, lite mindre kanske. De är väldigt beniga de här arterna när de är så små. Ska vi se om vi kan få ner det där. Stanna nu i terrariet där. Jag tror jag kommer att alla dessa spindlarna i den här medlemsvideon. Som jag kommer att släppa efter jag har filmat den här. Så vill man bli medlem, tryck på join och så får ni se när dessa ska käka. Så tar vi nästa art av Senestis. Jag skriver namnet på skärmen. Detta är också en av de dyraste spindlarna jag någonsin har köpt. Men vi ska se här om vi kan locka ut den här lilla rackaren. Oh, den kommer fram av sig själv. Det ser ut som att den är ungefär... Ja, den är nästan... Oj, jäklar, vad tog den vägen?
De är jättebeniga. Men de blir mer bulkiga när de blir större. I alla fall om det blir honor. Då tänker jag att vi flyttar in de två minsta spindlarna. Detta är en P. smithy. Och detta är en art som man ofta ser i filmer. Till exempel Indiana Jones finns den här med. Men den har inte fått sina svartröda färger än. Under tiden så lägger vi ner den här rackaren här. Och sen ska vi ta den andra spindeln som är ännu mindre. Den är jätteliten. Nej, kolla så liten. Så söt. Och då kommer vi till en annan art som är en av mina favoriter. Denna ska vara sjukt mataggressiv. Jag har haft en hane förut och den var jättemataggressiv. Nu har jag fått en hona och detta är en Grammostola pullgrapes. Och under tiden som jag säger det så vet jag att jag redan har en annan. Så jag tror det är en hane, den andra vi har. Men detta är en bekräftad hona. Och den här arten blir så sjukt stor. Den blir svart med gulliga märken på sin kropp. Och ja, den är sjukt cool. Och nu ska vi gå in på en annan Pantherbidus, och detta är mascara. Detta är en hona, bekräftad hona också, vilket är nice. Så den här rackan kommer att vara med oss länge och denna ser ganska stor ut. Oj, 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 jäklar. Är du hungrig, kompis? Vi sätter på locket. Ja, då är det dags för spindlarna som jag har väntat på. Detta är världens största spindlar. De är små nu, men de kommer att vara med på kanalen länge. Och ja, ja, den vill inte vara kvar där inne längre. Okej, okay, nice. Så detta är en T. Sturmy. Jag vet inte om detta är en kille eller tjej, men om detta är en hona så kommer hon vara med på kanalen länge, länge, länge. Men du, kompis, du får faktiskt du får stanna här i, du får hänga, nej, hallå, ner, så. Du får chilla där i, min kompis. Och nu går vi över till mina T. Blondie, som också är världens största spindel. Och där har vi en bekräftad hona och hane. Nu ska vi se så inte denna bara sticker rakt ut som den andra gjorde. Åh, oh, jäkla! Tjena, tjena. Hallå, kompis. Vi lägger på locket på den så att den rackaren kommer ut här i lägenheten. Visserligen ganska lätt att hitta om den blir 30 cm, men den får gärna stanna där i. Nu tar vi honan. Oj, oj, oj. Kolla, kolla, kolla. Oj, oj, oj. Chilla, chilla. Det känns som den här honan är lite mer brun i sin färg än hanen, vilket är nice. Men jag kommer att se den knappt i terrariet. Men sjukt fin spindel och förhoppningsvis ska jag para dessa i framtiden. Nu vill jag att du går till kommentarerna och så skriver du vilken av dessa spindlarna som du tyckte var coolast. Och glöm inte att trycka på länken för att komma till Spidershop Polen och beställ dessa spindlarna till dig själv. Och det finns hundratals andra arter som du kan hitta. Det är lite farligt att gå in på den hemsidan för du hittar alltid någonting som du vill köpa. Det är inte bra för plånboken. Vill du se en video när jag parar mina spindlar så hittar du den här. Det är min favoritspindel, min OBT-spindel. Det gick ganska bra för hanen dog inte. Kika på den och så ses vi i nästa video.